Hej, Sia här. Idag tänkte jag visa liksom typ min daily makeup och vad som finns inne i den här. Ja, vad är det här? Den här väskgrejen, makeup bag, vad man nu kan kalla det. Och ja, vi börjar. Och jag filmar nu genom spegeln, så därför ser de här bokstäverna lite så här spegelvända ut. Titta. Jag tänker nu först visa lite vad jag har här. Först har jag ett puder som jag använder sådär ungefär varje dag. Sen har jag min den här ögonbrynsgrejen. Här är en borste. Och sen på andra sidan är det en penna som jag också, jag använder inte alltid penna. Jag brukar använda den här borsten. Och sen har jag den här läppglansgrejen. Det är faktiskt mitt favorit. Jag använder den nästan också hela tiden. Sån här borste. Ganska, ja. Det här är sån här liksom lappar som väldigt tunna. Som man liksom, som tar bort väldigt fett från ansiktet. Varför fastnar den inte? Och sen så har jag en sån här puderpuffningsgrej. Sån här ögonbrynsgel. En mascara. Sen har jag en sån här som man kan lite liksom, om det inte blir helt som man vill ha det, så kan man alltid liksom lite såhär läppglans, utan sån där. Något typ, man kan sätta det under, jag vet inte riktigt. Men det är nu bra att ha. Sen har jag en till sån här ögonbrynsborste. Sen har jag nagelsaken. Så det första jag brukar göra är att jag brukar sätta puder. Sen så över hela ansiktet. Jag tänker gå över till den här penseln. Här över ansikte på alla ställen. Och sen när jag har satt puder så tänker jag göra mina läppar med det här läppglansen som jag fortfarande älskar väldigt mycket. Sen på övre läppen och sen om det känns att det är för mycket så kan man ta ett papper och sätta det så här mellan och så här liksom typ bit och sådär. Och sen så gör jag mina ögonbryn och sätter liksom, jag börjar med borsta. Sen sätter jag lite sån här, vad heter det nu? Penna, bara lite. Man känner att nu kommer det lite för mycket, men. Och sen sätter jag det här gelen. Så att det ska liksom hållas. Det viktigaste av allt, enligt mig, är mascara. Men inte för mycket, för då ser man liksom för konstigt ut. Det var det. Jag hoppas att någon tänker liksom använda det här. Dessa tips som jag nu har gett er. Hej då!